och fyller år den 20 april. Men mossan säger att en dag för tidigt kom du till. Jag frågar henne varför det, men svaret uteblev. Men fassan min han hajade och genast skrek han till. Jo, det är 20 faster och vi barnbidrag. Och då kan en få sig en lite högt i stå. Trallilalaj, trallilalaj, trallala, trallala, trallalalalala. Min fossa är en kille som bekymmer hav och dag. Han jobbar ner på Eriksberg och har det ej så bra. Med 9 killar utom mig och det till 4 tjej. Försörjer han varenda dag, men är då alltid glå. För den 20 fast, nu då får vi barnbidrag. Och då kan han få sig en liten högt i stad. Trallilalaj, trallilalaj, trallala. Min mossa shoppar rätt så frisk, jag mest på Grand Bazaar. Där köper en så billigt när en många ungar har. Och går hon sen i baren upp och får en kaffekopp. Då hör man henne utbrista och skjuter ut så glatt. Jo, den 20 första, då har vi barnbidrag. Och då kan man ta sig en liten shoppingdag. Tralalala, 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 tralalala. Jag har en mormor, morfar, farmor och en farfar med. Men de kommer hem till oss, för vi så många är. Ja, sist det var 3 månader sedan, hur var vi på känn? Nu kommer de tillbaks igen, vi kallar i för stå. Och då får vi barnbidrag, och då ska vi ha ett helt dundrande skratt.